vov här och det var vov, vov där och det var här, vov där, vov, här var det vov. Ja, och herrarna ska tillverka dessa husdjur. Jag har själv plockat lite kottar och lagt i kassen där, men det kanske inte faller på läppen. Då kan man plocka kottar runt om. Sen ska det vara åt pinnar, har jag också tagit med mig några med det. Men en hund har vi tagit fram redan. Ja, visst. Oj. Och sen så ska det göras en inhägnad, va. Den kan man göra av pinnar. Och den kan man göra på marken. Kan man inte ha den där backen? Jo, jag har någonting som... Nej, nej. Det blir backning på det. Man kan göra det utav pappersremser på något listigt sätt och klippa och göra staketet av det. Om man inte ger sig tid att göra det av pinnar. Och så ber jag ordföranden här att... Sjunga en tredjelut. Nej då. Du ska ju bara säga att vi... Att vi köper den filmen, att vi sätter igång snart. Jaha. Jo, just det. Sen ska det naturligtvis vara stillbildstagning. Så att man ser hur den där lilla hunden vovovar och för kossorna in i inhängnaden. Jaha, det är animering. Det blir animering då. Jaha. Alla har väl övat på hur man gör sån där animering. Med kamerorna. Det är diverse knappar. Och sen så som du säger, det blir inte en bild utan 2,5 eller vad det är. Ja, det synar ut. Ja, men det blir säkert väldigt vackert. Och sen ska vi ha någonstans att vara på. Ett sätt är att vara på det där bordet. Va? Det blir bekvämt för alla utan fotografer. Ett annat sätt är att vara på marken. Nej. Inte marken. Sen är frågan, kan man kanske tänka sig... Kan man kanske tänka sig att lägga någonting på bordet? Någonting grönt? En grön pressändning eller någonting? Så att det inte syns alldeles för tydligt att det är ett bord. Ja, jag har ju en päls i bilen. En päls? Ja, lite åldersliten. Ja, men det är alldeles utmärkt. Det kan vara föreställa en grön markyta. Det är en stor pressändning där, men den är så stor så kanske bättre om den är lite mindre. Nej, men... Mintgrön. Nej, men det som Sune säger låter ju väldigt lämpligt. En halvgammal grön filt eller vad det var. Men jag tycker faktiskt en ganska bra idé att man gör den här filmen. Att du tar lite av själva introduktionen som Claes gjorde. Och använder den då som ingress till den fina filmen som ska göras. Och som ordförande i Sollentuna filmklubb så får jag nu inviga denna fina korvafton. Vi kommer nu med att döpa om oss till Sollentuna korv och videoamatörer. Och numera har vi inte tre korvar utan nu är det bara en korv som gäller för att det är en enchipskorv. Nu börjar vi. Hunden är tydligt mindre än de där tre korvarna. Nej, hundar är väldigt... De får en rosa svans dessutom, om det går bra. Jag har inte börjat. Man kanske ska vässa den lite. Det här verkar väldigt stort. Och Sten, du har plåtat lite pyssel redan, va? Nej, jag har inte plåtat någonting. Jaha. Det går liksom inte... Och köra frame recording och man måste koppla bort det om man ska kunna filma vanligt. Och så gör vi sådär! Jag förstår. Ja, all right. Ja, det, vi kan ju kanske göra det efteråt. Eller också. Kan ja, kom igen. Om du vänder huvudet lite åt sidan kanske kan stå. Sätt allt här i. Jo, kanske. Rör den inte. Öppningen bör vara åt det hållet. Annars blir det för svårt. Va? Det hållet? Annars ska hunden driva hela... Vad är det för växt där? Vad är ingången är tänkt? Där då? Det är någon bulle i bordet här. Det är väl pressändningen kanske som ligger. Ja, det är någon sån här... Det är repet. Nu har vi kossorna. Det här är... De borde vi inte ta. Men nu är vi där.
Ja, landskapet börjar få karaktär. Ja, sen ska vi ha en sån här entré där med korv i. Korvantré. Jaha. Måste få det där att stå. Jaha. På den gården fanns en korv. Ian, Ian, hej. Och det var tugg, tugg här och det var tugg, tugg där. Och det var här tugg, där tugg, här var det tugg. Jag bara, ingen som hade en bonna korv. Måste ha en mindre. Ian, Ian, hej. Har du spelat in ljudet? Ja, nu är det klart. Jag tar en till när jag håller på. Måste ju få slut på de här. Då. Scenen är Per Olssons bonnagård. Och där har han en inhägnad. Han har inte mindre än 3 stycken kor och en hund. Handlingen består av att hunden driver in korna i inhägnaden. Och då är det i början korna kanske inte riktigt så där utan här, hunden där. Och så i början av filmen så färdas hunden steg för steg för steg för steg för steg upp här. Jaha, hunden. Och sen så lyckas hunden, eller kanske hunden ska börja här. Och närma sig korna och de går undan och hunden intar olika positioner här som filmas animerat. Och korna tränger ihop sig och kommer in i inhägnaden. Och hunden tar sig en posto alldeles utanför inhägnaden här. Och då är filmen slut. Och eftersom vi börjar med animering så börjar vi med animering. För att det är riggat för det. Och sen kan vi spela in rörliga bilder. Till exempel som med närbild på de olika djuren. Och medan vi sjunger den här visan då, så får vi in det ljudet också på samma remsa. Inte det bra, Sten? Ja, varsågod och börja. Animatörerna ligger fram. Ja, det här är animatören som inte är en första uppställning. Så att hunden är på ett ställe och korna på ett annat. Och det ska vara någorlunda enkel handling så att de inte ska köra ett helt varv runt. Det gör vi väl inte, va? Nej. Ska vi göra det? Nej, det blir nog. Men hunden springer ens efter. Kan inte hunden stå där alltså? Eller ska den börja här? Den skulle börja där, va? Förslagsvis. Där. Ja, och sen kan jag ha ansvaret för någon av de här då? Ja. Den där tändstickan kanske inte ska ligga där. Mm. Är inte det ett avbrutet ben? Och sen ska kossorna vara någon annanstans. Och sen ska hunden ge sig av upp bakom kossorna. Och tvinga in dem på något listigt sätt. Hur ska korna röra sig nu runt hur som helst? Eller? Korna ska röra sig och försöka komma undan från hunden. Men de får inte röra sig så mycket att de kommer ut här, va? Och då ska väl hunden vara där någonstans. Här uppe då? Ja, jag tror det. Nej, det är för långt upp. Och nästan knuffar in den korn i inhägnaden. Sen vänder och tar nästa kor. Ja, det var dåligt med det. Och så vänder och tar nästa ko. Och under tiden kan ju den här kon som är lite dum nästan följa efter, va? Mm. Ja, ungefär långt har det finns näst. Den står still. Den står bara still, ja, men det är bra. Ja. Vilken tur. För att få liv i filmen så bör ju även den kon röra sig lite grann. Den kan ju vrida och vända på sig. Mm. Ja, okej. Okay. Vilken är... Rekordingen försvann. Ska ta någon. Vilken ko är vems nu då? Hunden ska vända sig åt det hållet så han kommer bakom den kossan. Mm. Nej, nej, men nu... Ja. Är det där svansen då? Nej, det är huvudet. Ja. Nej, men du har flyttat 2 gånger nu. Nej, jag vred upp den. Jag vred upp den. Stilla nu. Då tar vi nästa. Vad fan har vi den? Och klart för nästa. Mm. Ja, det räcker. Så du gör. Det är tungt huvud. Huvudet känns tungt. En dag är efter måndag morgon. Huvudet är så tungt. Vilken otur gör han. Han tappar huvudet. Nej, men skruva fast huvudet ordentligt. Bara på benen sitter också. Nej, men du måste låta bli ölen. Nej, men hur var det med det? Stilla. Jag tror det är det som är knep och knap. Så man får ihop det. Ja. Mm. Flytta. Flytta för bövelen.
Lite, lite grann bara. Ja. Flyttar för mycket. Flyttar jag för mycket kanske? Nej. Ja, jag tycker det. Jaha. 5 mm säger jag. Nästa. Just det. Den där rör sig väldigt snabbt. Ja. Den har springer. Jo, men den har så. Var det klart för lagning? Långa ben. Så ja, nästa. Jag får lite intressanta myggor med en del bilder. Mm. Men ni backar ju den där kossan. Ja. Han vrider sig åt, tänkte jag. Det hållet, eller? Men huvudet är ju där. Jaha. Men i fortsättning kan det bli åt andra hållet. Så att så småningom får in huvudet där. Va? Ja. Jag har inte vridit på hunden. Ur bild. Ja. Myggen där. Det var intressant att kira bort dem. Den. Just det, bra. Det räcker att göra. För att, annars kommer det in i vägen. Den här springer jättesnabbt. Den stannar. Nästa. Kan man se på den direkt sen? Det är stopp, Göran. Du kommer för långt fram. Ja, men det är fart på den här innan den landar fort. Stillhet. Nästa. Men Göran, låt din stanna och vrida åt vänster istället. Ja, så. Mot hunden. Bara vrida åt vänster. Just det. Nästa. Bara vrida, inte försvinna. Hunden måste komma upp hit så småningom. Ja, okej. Okay. Jag trodde han skulle jaga först in den där. Ja. Stillhet. Ja, han ska först jaga in den. Men han ska jaga den rakt bakifrån. Ja. Okay. Alltså okay. Helt och hållet i riktning mot. Den behöver bara vrida sig nu. Vad har den huvudet nu? Göran, skippa ölen. Huvudet. Säg det åt den här stället. Tål inte att vrida på huvudet. Vad har den för hals? Gissa det. Är det tändstickshals? Stillhet. Klart för nästa. Oh, ge mig en ny hals. Nej, men det är bra. Det går nog. Ny mig en ny hals. Så har jag en spetsig hals i den där burken där. Om det är kotten som har dålig kvalitet. Vad vill du ha? Nej, men burken. Rör inte burken. Där. Rör ingenting. Nej. Nej, men jag kan hålla i burken. Ja. Stillhet. Hon är röra på er. Bara vrida. Man kan komma dit samtidigt, det är ganska kul. Göran, vrida vänster. Jag vrider inte på huvudet. Igen? Jag kan vrida på huvudet. Ja, det kan jag kan vrida på huvudet. Stillhet. Titta på hunden. Klarar den redan nu? Nästan. Fortsätt vrid huvudet, Göran. Bara vrid huvudet. Nej, det går inte. Till gäster kommer rätt. Om man sådär så ramlar det bara bort. Ja, det var illa. Utan måste vrida sig eller hitta på någonting annat. Ja. Det är Görans kossa som nu ska fösas in av hunden. Så ja. Ja, det, hunden är bra. Den gjorde ett väldigt språng därför att hon läste till. Han har tappat den till. Ja. Ja. Ja, det har väldigt mycket med. Ett ben. 8. Snart kan man titta på en garv sig. Håll er lugna nu. Ja. Längre har du inte så kort, mycket kort rörelse nu. Och så lite mera rörelse på hunden. Lite steg till. Ja, sköter hunden. Före tagningen. Lite? Ja, lite till. Det var så lite. För hunden ska komma nära. Okej. Ja. Alla fingrar borta. Så. Den där nicken inne, har den gått i nödslakt? Lite till rörelse på hunden. Sådär, just det. Ja. Ja, snart är 100 alldeles i kapp. Nu tippar han framåt lite. Och så rumpan upp.
Rör sig snabbare, va? Mm. Blir det liksom skrämd och rör sig någorlunda snabbt in. Får jag fråga, kan hunden sen vrida upp åt det hållet nu? Ja. Är det lagom sen? Men nu? Hunden ska flyttas nu före den här tagningen. Mm. Jag får med att jag flyttar lite grann. Men kanske inte. Ja, flyttar, ja, kanske. Lite till. Mm. Så. Han ska bara placera på maten. Mm. Och nu ska Görans kossa göra ett ganska långt steg. Ja, långt också. Så som hon hade blivit skrämd av hunden. Ja, så. Hunden... Nej, nej, nej. Långt då. Det borde vara lite mat. Enbilstagningen. Mm. Hur många bilder är det per gång? Den tar 5 stöten. Ja, okej. Okay. Ungefär. Mm. Har vi tagit? Är det klart? Nej, jag har tagit. Just det, och nu vaknar Kras. Nu tänkte jag, om den ska gå, ska den gå den här vägen då? Ja, du måste gå yttervägen. Ja. Tycker jag. Tycker jag, men hur ser du nu? Klart. Ja, det går den vägen. Den bränner på dig, det ska se bra ut. Nu blir det kris. Det står ju ojämnhet i marken. Klart. Den här ska käka lite. Nej, det betyder det. Kan du stå still? Nästan där. Jag står och humsar på blommorna. Äter på honom. Klart. Lite åt vänster och nästa gång lite åt höger. Okej. Okay. Så ja. Så han liksom kollar upp? Ja. Han kollar upp hur det ser ut inne i inhängaren. Mm. Kunde man hålla på med sådana här leksaker? Klart. Avlägsen likhet med en ko. Jag har lagt sig på rygg. Klart. Jag får ligga där. Ska han på rygg klätt över den? Klart. Var den över staketet den där? Ja, det kanske. Klart. Lycka mygg. Det ska brinna när jag börjar sjunga. Vänta lite. Det är väl när han är redo att börja sjunga. Och tänder. Ja, okej. Ja. Men hakan är i kanten. Ja, du får stå på knä där. Nej, det tänker jag inte göra. Ja, men ställ dig på dynan då. Sätt din. Ställ dig på dynan. Jag ser. Ja. Ja, så där kan du ju. Mm. Det här verkar dramatiskt. Så där går väl... Ja. Räcker det? Och så lutar det framåt. Lutar du det framåt? Och så lutar du det framåt. Så där. Ja. Och sen... Vi tänder ljuset där. Okay. Vi tänder ljuset så börjar vi sjunga på en gång då. Okej, okay, då sätter vi igång. Ja. Per Olsson hade en bonnagård, ian ej. Och på den gården där fanns det kor, ian ej. Och det var mu här och det var mu där och det var här mu där mu här var det mu. Per Olsson hade en bonnagård, ian i. Och på den gården fanns en hund, ian hej. Och denna hunden vova jämt, ian hej. Och det var vov här och det var vov där och det var här vov där vov. Här var det vov. Per Olsson hade en bonnagård, ian hej. Bra. Kan vi spela in en hund som skäller? På bandet direkt. Det är väl ganska praktiskt. Pötsu. Skall. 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 Skall.
skall. Ja, duktig Vove. Bra. Ja. Ja, vi både skall och.